hej, nu sitter jag på Roasters och har druckit lite latte och ja, käka och Micke här, fotomicke, ni vet, han på YouTube, han har nu en fin uppfinning. Nu ska vi titta, vi ska se först på Roasters. Som ni tror att vi är här, så att den fasol. Nu ska vi höra, vad säger Micke? Ja, det här är det nya fästet som man har. Sätter man så, på där, på motorcykeln. Den filmar framåt och den filmar bakåt i vidvinkel. Så det betyder att man kan köra ifrån polisen och man kan få dem med på bild. Det är det som är meningen med det här. Ja, varför fabrikat på grejer? Är det Canon eller? Det är special. Det är Metz, Leica och alla möjliga. Det är HBK. Hur fäster man fast den? Kan du demonstrera på bordet här? Har man sådär? Rullar upp den här. Och så sitter den fast. Nu ska vi titta om det hålls. Ja, det där verkar funka bra.